Hej och välkomna till en ny video. Jag är på jakt ute i trakterna på mina gamla goda second hand butiker och lite annat gött. Innan vi kör igång med denna videon vill jag gärna att ni likar den och subscribar på kanalen om ni inte redan har gjort det. Följ våra sociala medier. Rekommendation är att gå in på vår Discord. Vi har ett härligt, sprakande, underbart, trevligt community på Discord. Där vi delar med oss om vad vi köper, vad som är bra att sälja på Tradera till exempel och så vidare och så vidare. Så gå in på Discorden. Vi börjar med lite second hand butiker. Jag hatar detta. Det är för mycket bra grejer. Först den, jag vet. Men kolla här då. Dinosaurier. Det är så mycket bra grejer. Man får lite panik när man stöter på så mycket fina Spider-Man-tidningar, Marvel-tidningar. Att man vill bara plocka alla. Men jag har bestämt mig för att nej, jag kan inte göra det. Jag tog faktiskt bara en tidning. Att samla på just det här årtalet, alltså 2004. Så jag har ungefär en hel del. 01, 02, 03, 04, även 005. De ska jag försöka samla alla tidningar av. Och så har jag varit så duktig som sagt att jag har börjat kategorisera där, så jag har lite koll på vad jag har och vad jag har. Denna. Inte dåligt. Ja, och vi mer då. Oh. Kolla. Den är ju cool. 35 såklart. Svensk såld. Ja, ni hör rösten är som den är. Den är fan jag lite sugen på. Undrar om den är bakåtkompatibel. Den är fin. Den är riktigt fin. Också svensk såld. Ah, lite sugen här. Inga titlar så jag verkligen behöver, men... Oj, tja. Fan vad snyggt. Riktigt snygga spel. Bra spel. Har kostat 20 på GameStop. Eriks hjälp att ta 30. Bra smooth. Mm. Ja, det blev dessa två spelen. Ett Star Wars Knights of the Old Republic. Är väl värt en cirka 100 kronor nu. Är ju faktiskt också bakåtkompatibel till Xbox Series X. Så jag har fortfarande inte spelat igenom detta. Har länge velat, men jag får inte tummarna loss. Sen lite så halvkul, en inplastad Pokémon-film. Jag försöker samla på mig alla filmer. Extra kul att den är inplastad.
Sedan var jag på posten och hämtade ut ett paket av en kille som har skickat. Jag har köpt flera grejer av honom tidigare. Vi har liksom byggt upp en härlig relation och han brukar alltid skicka i skitcoola paket. Jag kan inte förstå riktigt hur man inte kan vilja spara de här coola lådorna själv. Nu är ni mer eller mindre förstörd med postetiketter och så vidare. Men han skickar någon gång in Jurassic Park-låda också. Det är ju synd alltså. Den här, det är en skitcool box som... Det är inte det som är i den i alla fall, utan jag ska visa vad som är i den nu. Den där lilla rackaren är riktigt cool. Rayquaza. Där någonstans på den står. Det är ganska många coola figurer som har lite sämre platser faktiskt. Det börjar bli en del faktiskt, men den får lov att stå här bredvid. Som jag inte har visat dessa, köpte det här stället på... genom en app som heter Temu, lite likt Wish på det sättet. Men jag tog en chansning, jag testade det stället. Det var så himla billigt med frakt och allting. Så att jag testade den och den blev perfekt ställ för mina Tommy-figurer. Så att Rayquaza får stå där bredvid. Videon fortsätter. Tummen upp! Jag har Harry Potter-böcker för 50 kronor styck, så tyvärr blir det inte bättre än så idag. Det är en ny dag. Jag är i Malmö och åker runt på lite second hand-butiker. Vi börjar med Öppna hjärtat i Malmö, som jag har starka åsikter kring, men vi ger den en ny chans, se om vi hittar något. Öser ner. Jag har spenderat ungefär 80 kronor här inne på Öppna hjärtat faktiskt. TV-spelen som ni såg är fortfarande överprisade och har väl varit det sedan de öppnade här för typ ett år sedan. För mig så finns det kartonglådor som är nostalgiska, bland annat denna. Nu råkar inte jag ha denna när jag var liten, men jag hade med de här vanliga förvaringslådorna. Oj, fan. Nu rök alla. Det är så här små lådor ut. Men jag har ju en Pokémon-låda som, så här som är liknande. Så jag tänker att man kan lägga lite balla grejer i den. Lite random blandade leksaker och så vidare. Sen hittar jag en Woody för 45 kronor. Ska se om den funkar. Det gör den. Vet inte vilket år den är ifrån. Men häftigt. En Woody. Och så en liten Paw Patrol. Vi kör vidare!
spenderade ganska lång tid där inne och gå igenom alla de här tv-spelen som ni precis såg. Och hade först en stor bunt som sedan minimerades till totalt noll spel som jag köpte. Det är ändå 30 kronor. Ska man flippa någon där så är det inte mycket profit man hade gjort. Även fast de där Modern Warfare 2 var inplacerade och så vidare. Alltså det var mellan 20 till 50 kronor spelare innan. Tyvärr var det inte bättre. Så allt jag kom ut med var två grisar. Tyvärr. En liten pitstop. Mag Daddies, känner mig som Dame Drops. You bite the fry bites back. You bite the fry bites back. That's when you know you have an official french fry. Vi är på Erikshjälpen i Malmö och ärligt talat, sen de flyttade har jag nog aldrig hittat något bra här. Kanske varit här 3-4 gånger också, men hoppas på idag! Oops. 119 kronor. Leksak. Get your 5 för 30 kronor. Oh my god. Hitta den här 360-kontrollen. Xbox 360 Slim. För 300 kronor. Nej, ja, två handkontroller var den till faktiskt. Var det till. Men nej. Too much! Vi avslutar på Erikshjälpen i Åkarp. Där vi hittar två figurer. Man ska ju aldrig sova på de här ponnisarna. Behövde inte ens kolla upp den, men man ser på ögonen att den är värdefull. Och sen hade ni sin lilla gula kappa också. Jag vet inte hur värdefull, men bra köp, 18 kronor. Sen en vintage Terminator Arnold för 16 kronor. Härliga små pickups i slutet. Inget galet mer än så. Det får avsluta dagens video. Sköt om er, ha en fin fredag och en underbar helg. Så säger jag, ta hand om er. Nörderiet is out.